Esineja on Olav Liivik Eesti Mälu Instituudist, kes on selle projekti peakoordinaator, Tartu Ülikool. Ja tema räägib siis 3 krooni kuningriigist, Stalini väikesaarla, Herbert Hallmani repatrieerimise juhtumist. Så vi kan fortsätta nu och det sista föredraget är av Olav Liivik. Han är från Eesti Mälu Instituut, alltså Institutet för estniska minnet och Tartu universitetet. Och hans tema för föredraget är då Herbert Hallmans repatrieringsfall. Tere päevast, et ma väga vabandan, et ma istun. Et mulle meeldib tavaliselt rääkida küll püsti seistes, aga mul on mõned slaidid ja nii on neid lihtsalt mugavam vahetada. Et ma vahepeal niimoodi, et kui ma mõnda ei näe, siis keeran siin pead. Så välkomna allihopa och jag ber om ursäkt att jag sitter och det gör jag med eftersom föredragshållaren sitter. Så att det är så mycket bekvämare att byta mina slider, bilder och det är därför som jag sitter. Ma kavatsen rääkida täna ühest kummalisest niinimetatud kodumaale tagasipöördumise juhtumist, mis on hästi dokumenteeritud, see tagasipöördumine, aga kõigepealt ma tulen mõistete juurde. Jag kommer att idag prata om ett ganska ovanligt repatrieringsfall. Och först inledningsvis kan vi prata lite grann om begrepp. Repatrieerimise all mõistetakse oma kodanike kodumaale tagasi toimetamist. Repatriering. Det ordet betyder ju detta att egna medborgare förs tillbaka till personens hemland. Repatrieerumine seest on siis kodumaale tagasi pöördumine, repatriant on kodumaale tagasi pöörduja. Och personen som har repatrierats, repatriant, det är den personen som återvänder till sitt eget hemland. See nähtus hõlmab eeskätt kodumaalt sõja eest põgenenuid, sõjavange, aga mõnikord ka muudel erakorralistel juhtumitel välismaale sattumist. Och det här begreppet, det omfattar i första hand de personer som har flytt under krigstid, ibland krigsfångar, eller personer som under andra omständigheter har flyttats från sitt hemland under speciella omständigheter. Repatrieerimine peaks teenima oma kodanike huvisid ja repatrieerimise enamasti organiseerib vastuvõtja riik või abistab või toetab inimeste tagasipöördumist. Och oftast genomförs repatriering i intressen av de personerna och det landet som ordnar och stödjer repatrieringsprocessen. See tähendab, repatrieerimine peaks olema repatriandi tagasipöörduja huvides ja võimalikult lihtsustama tema kodumaale jõudmist. Vilket betyder att repatriering ska vara en process som genomförs i intressen av en repatriant. Och det är någonting som borde förenkla så mycket som möjligt den här processen av att återvända till sitt land. Sellesse mustrisse väga hästi ei mahu teise maailmasõja ajal Eestist põgenenute tagasitoomine. Men återförande av de som flytt från Estland under andra världskriget passar inte riktigt in i det här mönstret. Nimelt ei lahkutud Eestist teise maailmasõja ajal mitte niivõrd sõja ees, sõja jalust, vaid
venelaste ockupantide eest? Eftersom under andra världskriget så lämnade man inte oftast Estland för att då åka iväg från kriget, utan huvudskälet var att man ville bort från ryska armén. Ja seetõttu ei olnud ka suurem enamus Eestist läinud nõus okupeeritud kodumaale tagasi pöörduma, ehkki Nõukogude Liit nõudis paljudelt asukohariikidelt nende inimeste väljaandmist, sest ta käsitles neid oma kodanikena. Och det var därför som många av dem som lämnat Estland inte gick med på att återvända till Estland. För att det var ju så också att Sovjetmakten eller myndigheterna, de krävde att de här personerna ska skickas tillbaka för att de tolkade dessa personer som egna sovjetiska medborgare. Nõukogude Liit ametliku statistika järgi repatrieeris ta kodumaale üle 20 000 Eesti elaniku, aga neist valdav enamus olid Nõukogude Liidu alla jäänud piirkondadest, Ida-Saksamaalt, Poolast ja nii edasi, ja ka Soomest. Och enligt officiell statistik repatrierade Sovjetunionen cirka 20 000 personer, men i första hand handlade det om regioner som blev under Sovjets inflytanden, som östra Tyskland, Finland ingick dit också. Muudest Euroopa piirkondadest, mis Nõukogude Liidu mõjusfääris ei olnud, oli tagasi pöördunuid repatrieerituid umbes 1000. Och från andra områden i Europa som inte var underordnade det här Sovjetinflytande systemet var det sammanlagt cirka 1000 personer som repatrierades. Tuleme nüüd Rootsi juurde. Rootsi registreeris 1945. aasta alguses circa 28 000 Eestist lahkunud inimest, nii rootslasi kui siis rannarootslasi kui eestlasi. Ja. Men låt oss nu komma till Sverige. I Sverige registrerades sammanlagt cirka 28 000 personer, både ester och estlandssvenskar, som hade då anlänt i Sverige. Ja nendest ainult 192 suutis Nõukogude Liit hoolimata tohutus repatrieerimispropagandast kodumaale tagasi meelitada. Och utav alla dessa 20 000 så lyckades Sovjetunionen att locka tillbaka till hemlandet bara 192 personer. Tõsi, nende hulgas olid kõige tuntum juhtum 146 baltlase repatrieerimine, kus oli ka 7 eestlast. Och det bäst kända fallet är ju repatriering av 146 personer från Baltikum, bland dem också 7 ester. Need olid Saksa vormis Rootsi jõudnud mehed Kuramaalt, kes interneeriti Rootsis ja kelle väljaandmist Nõukogude Liit nõudis ja Rootsi tuli Nõukogude Liidule vastu. Och det var män från Kurland som hade anlänt i Sverige i tysk uniform. Och eftersom Sovjetunionen krävde att de ska återlämnas så kom Sverige till mötes dessa krav. Aga nagu näha, ka nende osakaal on selles repatrieerimisstatistikas tagasihoidlik, nagu oli ka repatriante üsna vähe.
Men som ni ser så även enligt statistiken är deras andel i statistiken av repatrianter ganska liten, så att de inte dominerade. Repatriantide rahvusse kohta meil ametlikud andmed puuduvad. Vi har inga officiella uppgifter om nationalitet av repatrianterna. Tõenäoliselt olid nad enamasti eestlased. Troligtvis var de flesta ester. Aga Viktor Amman, kellest juba Ivar siin eelpool rääkis, väidab, et oli ka 14 rootslasest tagasiminejat. Men Viktor Aman, som nämndes här tidigare av Ivar, han påstod att det fanns bland dem också 14 estlandssvenskar som repatrierades. Nende hulgas oli 2 perekonda ja 3 vallalist inimest. Och det ingick dit då 2 familjer och 3 ogifta personer. Aga tagasiminemine toimus vahetult pärast sõda ning neil repatrieeritutel ei olnud sellel ajal teadaolevalt ka veel Rootsi kodakondsust. Men den här repatrieringen skedde direkt efter kriget, och därför, enligt vad vi vet, så hade de inte någon svensk medborgarskap ännu. Kuigi jah, rootslastel oli võimalik Rootsi kodakondsust taotleda erakorraliste põhjustel, ilma et nad oleks 5 aastat pidanud või 7 aastat elama Rootsis. Trots att det fanns möjlighet för estlandssvenskar att söka svensk medborgarskap på exceptionella omständigheter utan att man behövde bo i Sverige i 5 eller 7 års tid. See juhtum, millest ma räägin, jääb 1951. aastasse. Det här fallet som jag kommer att berätta om är från 1951. Sellel aastal repatrieerus ametlikult 5 inimest. Och det året, enligt officiella uppgifter, var det 5 personer som repatrierade. Neist 4 olid eestlased, 1 rootslane. 4 av dem var ester och 1 svensk. Ja nende kõikidega korraldati kodumaale jõudmisel vestlused repatrieerimisametniku poolt. Och när de återvände till Estland så ordnades med alla 4 personer intervjuer där en liksom statsanställd officiell person som jobbade med repatriering då intervjuade dem. Vestlused toimusid selles kohas, kuhu nad Nõukogude Liidus jõudsid. Och de här intervjuerna genomfördes på de ställen dit de kom i Sovjetunionen. Need toimusid eesti keeles, aga need vestlused tõlgiti vene keelde ja saadeti nendest vestlustest ülevaated, väga detailsed ülevaated Moskvasse. Intervjuerna genomfördes på estniska, men sen översattes de till ryska och väldigt detaljerade översikter skickades till Moskva. Ilmselgelt sooviti neid lugusid kasutada Nõukogude propagandas. Och det är tydligt att målet var att använda dessa historier i Sovjetpropagandan. Sellepärast, et saaks hoogustada kodumaale tagasipöördumist, mis sellel ajal oli juba üle Euroopaga väga tagasihoidlik. För att liksom ge lite mer möjligheter till att återvända till hemländer av personer. 51 då skedde sådant väldigt lite redan. Vestlustest oodati, et tagasipöörduja kirjeldaks elu Rootsis masendavana, väga raskena
ja oma olukorda täiesti võimatuna. Och förväntningarna var ju att personer som återvänt skulle beskriva livet i Sverige som mycket svår och jobbig, nästan omöjlig. Herbert Almani vestlus mahtus ära 3,5 leheküljele. Nu, intervjun med Herbert Alman, den finns sammanfattat på 3,5 sida. Kes oli Herbert Alman? Vem var Herbert Alman? Ta oli sündinud 1923. aastal Riguldi juures Vanakülas. Han var född 1923 i Vanaküla, inte långt från Rikkul. Tegemist on üsna suure külaga, mis juba jõuab pooleldi Eesti asualale. Och det var en ganska stor by och den ligger delvis också på liksom, i regionen som var bebyggd av ester. Tema isa nimi oli Mattias ja ema Maria Kristjani tütar Beckman. Och hans föräldrar hette Mattias och Maria Kristjan dotter Beckman. Ema suri juba 1929. aastal, kui poeg oli alles 6-aastane. Och mamman dog 29 när sonen var bara 6 år. Herbertil oli ka vanem õde, kes jäi Eestisse. Herbert hade också en äldre syster som blev kvar i Estland. Kui Herberti isa Mattias oli jäänud leseks, siis ta õige pea abiellus uuesti. Och Mattias, Herberts pappa, när han blev änka så gifte han sig så småningom om igen. Ja seekord juba eestlannaga, mis oli see Vanaküla selline näide. Och den här gången med en estniska från Vanaküla. Sellest abielust sündis Herbertile veel 3 poolõde. Och från det här äktenskapet föddes 3 halvsystrar till Herbert. Ja nemad kõik lahkusid koos võõrasemaga 1944 Rootsi. Och alla de tillsammans med nya frönihuset då lämnade alla 4 1944 till Sverige. Aga Herberti tragöödia oli selles, et ta kaotas isa juba 1935. aastal ära peale seda, kui oli sündinud selle lisal viimane tütar, kes ei olnud aastane. Och Herberts tragedi låg i detta att han förlorade sin pappa 1935 när den yngsta dottern i den nya familjen inte ens hade fyllt 1 år. Ja tähendas seda, et tema kasvatas üles tegelikult võõrasema. Vilket betydde att det var egentligen den här styvmodern som tog hand om uppväxten av Herbert. Ta oli koolis käinud 4 klassi. Han hade gått i skola i 4 år, 4 klasser. Rootsi saabununa siin kaardil, mis on siis SOV registreering, on ta kirja pandud põllumehena. Och på SOVs registreringskort i samband med att han anlände i Sverige så har han registrerats som jordbrukare. Nõukogude repatrieerimisametnikule jutustas ta, et perekonnal oli 20 hektarit maad, mis on päris palju. Och för den sovjetiska repatrieringsmannen berättade han att gården hade 20 hektar mark, vilket är ganska mycket. Tema Rootsi saabumine on registreeritud 26. mai 1944. Och hans anländning till Sverige har registrerats den 26 maj 1944. Nõukogude repatrieerimisametnikule jutustas ta, et läks 1944. aasta aprillis roostlasi eestlasi täis mootorpaadiga illegaalselt Soome.
Och för repatrieringspersonen, den sovjetiska, under intervjun så berättade han att han åkte över till Finland i en båt med motorbåt illegalt till Finland. Och båten var full av både svenskar och ester. Ta ei maininud, et teda oleks ähvardanud Saksa armeesse võtmine. Och han nämnde inte att det hade funnits risk för att han blir mobiliserad till tyska armén. Lahkuti Riguldist. Båten gick från Rikkul. Ja Soome saabudes olevat paat ära võetud, põgenikud pandud laagrisse ja Hallmanil lubati siis reisida juba tavalise reisijana Rootsi. Och när de kom till Finland så hade båten tagits ifrån dem och folk i båten hade placerats i läger och Hallman fick tillstånd att resa vidare som vanlig resenär. Hallman oli Rootsis ligi 7 aastat. Hallman var i Sverige nästan 7 år. Nähtavasti ei olnud tema tööelu väga stabiilne. Och troligtvis var hans arbetsliv inte särskilt stabil. Enda andmetel jõudis ta töötada aednikuna, kaevata kraave, olla juvileeriõpilane, olla saapavabrikus ja radioaparaadi tehases. Och enligt informationen från honom så var han både trädgårdsmästare, så också jobbade han med att bygga diken. Sen var han också hos en juvelirverkstad och studerade jobbet där. Sen på stövelfabriken och sen var han också i radiofabriken anställd där. Tema tööelu möödus peamiselt Stockholmi ümbruses. Och mest jobbade han där runt omkring Stockholm. Tema juures on eriti üllatav, et 1948. aastal ta sai Rootsi kodakondsuse. Och i hans fall är det överraskande att 1948 fick han svensk medborgarskap. Ta läks teenima Rootsi armeesse, kus ta oli 1949–50. Sen tjänstgjorde han i svenska armén från 49 till 50. Repatrieerimisametnik ei saanud teada, kas tal oli kohustus minna aega teenima või läks ta vabatahtlikult. Meie teame, et ilmselt oli see kohustus tal. Och under repatrieringsintervjun fick man inte reda på om det var obligatoriskt och därför var han med i armén eller om han gjorde detta frivilligt. Och vi vet att det var obligatoriskt för honom. Miks Hallman tagasi läks? Varför gick Hallman tillbaka? See ei ole päris selge. Det är inte helt klart. Temaga vestelnud ametnik märkis oma kirjutises, et Hallman ei räägi eesti keelt puhtalt. Tema vastused on sageli poolikud ja arusaamatud. Tjänstemannen som pratade med Hallman noterade att Hallmans estniska var otillräcklig, att hans svar var inte liksom riktigt klara och att hans språkkunskaper var inte tillräckliga. Täiesti kindlasti ei öelnud ta sugulastele, et ta tahab Eestisse tagasi minna. Det är helt tydligt att han inte hade nämnt till släktingarna att han hade planer på att återvända till Estland. Ei seda Nõukogude Eestis elavale õele, et ta tuleb tagasi, ega nendele Rootsi sugulastele. Varken till systern som bodde i Sovjetestland
Och inte heller till släkten som fanns i Sverige. Sellest vestlusest tuleb välja, et ta suhtles väga vähe eesti rootslastega ja absoluutselt mitte üldse eestlastega. Och det framgår av intervjun att han kommunicerade väldigt lite med estlandssvenskar och överhuvudtaget inte med esterna. Ta teadis eesti rootslastest üsna vähe. Teadis, et on olemas ajaleht, aga mis nimeline, seda mitte, aga et peetakse jumalateenistusi, seda küll. Och han visste också ganska lite om estlandssvenskar. Han visste att det fanns en tidning, att gudstjänster hölls på svenska, fast namnet på tidningen kunde han inte heller. Ühtegi organisatsiooni ta ei kuulunud. Han hörde inte till någon som helst organisation. Ühtegi nime ta ei nimetanud, kas teadlikud või teadmatusest. Och nämnde inte ett enda namn, om det var nu medvetet eller omedvetet som det blev så. Oma elu Rootsis kujutas ta tumedates toonides. Och han beskrev sitt liv i Sverige i mörka toner. Raske oli tööd leida, elu oli kallis, tervis vilets, reuma, südameprobleemid ja ometi teenis ta armees. Att det var svårt att hitta jobb, att han hade problem med hälsan och allt var dyrt. Men trots allt detta så lyckades han ju tjänstgöra i svenska armén. Repatrieerimise materjalides on kirjas, et talle väljastati Nõukogude konsuli poolt 16. märtsil 51 viisa. Och i repatrieringsdokumentationen står det att sovjetisk konsul gav honom en sovjetisk visa den 16. mars 1951. 10 päeva hiljem saabus ta laevaga Liepajasse. Och för 10 dagar senare anlände han i Liepaja med båt. See oli tavaline koht repatrieeritute vastuvõtmisest. Det var det ordinarie stället där repatrierande personer togs emot. Ja nagu ma ütlesin, seal toimus ka vestlus ametnikuga. Och där på samma ställe genomfördes också intervjun med honom. No, täiesti kindlasti vestles ka temaga Nõukogude julgeolek. Och helt klart är att sovjetiska säkerhetstjänsten eller KGB, NKVD intervjuade honom. Aga neid protokolle säilinud või vähemalt ei tea, kas neid on säilinud. Men det vet vi inte om dessa protokoll har bevarats eller ei. Kahtlust võis äratada tema juures see, et tal oli kaasas jalgratas, raadio, mis ei mahtunud ära kohvrisse, nagu kirjutas repatrieerimisametnik. Et kuidas sai nii väike raadio olla? Ja, och det som väckte misstankar i hans fall var det att han hade en cykel med sig, också en radio med sig, och att den var av den storleken att den inte fick plats i en resväska. Veelgi huvitavam, tal olid kaasas heliplaadid, millet ta väidetavalt soovis õppida inglise keelt. Och dessutom hade han med sig också LP-skivor, och han påstod att hans planer var att läsa engelska. Need võeti talt ära. Och det konfiskerades, LP-skivorna. Ja võeti ära ka veel isiklikke dokumente ja muid tehnilisi instrumente, mida päris täpselt ei mainitud. Och sen konfiskerade man också en del privata föremål och sen tekniska föremål, fast man har inte preciserat vad det var för något. Aga teda ei peetud spionaažisüüdistuses kinni, mitte keegi ei pidanud. Men ingen arresterade honom och han blev inte anklagat för spionage. Ta olevat ise soovinud Nõukogude raadios teatada kodumaale jõudmisest. Han hade uttryckt vilja att personligen meddela genom sovjetisk radio att han anlänt i hemlandet.
aga kui tal soovitati Rootsis sugulastele teatada, mis kuupäeval ta avaldusega esineb, et nad saaksid raadiot kuulata, ega keegi Nõukogude raadiot iga päev ei kuulanud. Men han fick ju rekommendation att informera sin släkt i Sverige om datum när han skulle meddela om detta via radion. Siis seda neid andmeid ei andnud ta sugulaste kohta ega ei teatanud, millal ta tahab avalduse esitada. Då uppgav han inte information om sin släkt i Sverige och inte heller meddelade han vilken datum han skulle vilja ge ut den här informationen via radion. Ja ilmselt ta ei teadnudki, kus tal need sugulased Rootsis on, kellele ta peaks avalduse tegema. Och det är möjligt att han inte ens visste var hans släkt i Sverige var, till vilka han skulle då meddela detta. Tema kohta Eestis, järgnev elu kohta, on väga vähe andmeid. Och sen finns det ytterst lite information om hans fortsatta liv här i Estland. Ta suunati elama oma õe juurde Riguldi külje all olevasse Luksi külla. Och han fick då han kommenderades till sin syster som bodde i en liten by Luksi i närheten av Rikkul. Huvitav on see, et ta ei teadnud oma õe tollast perekonna nime. Och det som är intressant är att han inte visste dåvarande efternamnet av hans syster. Õde oli vist teist korda abiellunud. Hans syster hade gift sig om. On teada, et hiljem elas ta Haapsalus, samas Vanakülas ja lõpuks Tallinnas. Och vi vet också att han bodde senare i Haapsal, också i Vanaküla och sen mot slutet i Tallinn. Ta töötas 50. aastate alguses aednikuna Pürksi kolhoosis Lenin. Och i början av 50-talet arbetade han som trädgårdsmästare i Pirkas-området och i kolhoosen Lenin. Ja ta avaldaski repatrieerimisametnikule soovi töötada aednikuna. See oli tal kõige rohkem Rootsi ajal meeldinud või Rootsis töötamise ajal meeldinud just aednikuna töötada. Och till tjänstemannen uttryckte han också sin vilja att arbeta som trädgårdsmästare. Det var det som han hade tyckt mest under perioden i Sverige. Ta oli 2 korda abielus. Han var gift 2 gånger. Ja suri 2004. aastal. Och han dog 2004. Ja siin kaardil on kirjas seal allpool, et kuulduste põhjal suri ta Eestis. Och här på kortet står det att han dog i Estland. Men det är bara rykten. Ja see vastabki tõele, ta suri Tallinnas. Men det stämmer också. Han dog i Tallinn. Võtame selle kokku, selle loo. Låt oss nu sammanfatta hela historien. Hallmani repatrieerimine on harukordne juhtum. Repatriering av Hallman är ett unikt fall. Pole teada, et oleks Eestisse pöördunud tagasi neid, kes olid juba saanud kodakondsuse, eriti nooremaealised. Och man känner inte till något annat fall av repatriering av någon som redan hade fått svensk medborgarskap i Sverige. Speciellt när det gäller de yngre. Eriti huvitav on tema juures see, et tema juhtumit ei kasutatud repatrieerimispropagandas. Mitte mingeid andmeid ei ole selle kohta. Och det som är särskilt spännande är att hans fall utnyttjades inte i repatrieringspropaganda. Det finns inga som helst uppgifter om sådant. Kuigi seda tehti peaaegu kõikidega, kes olid Eesti rahvusest, kes tulid Rootsist tagasi 40. lõpus, 50. alguses. Trots att man
använde vårt enda fall. Någon est hade återvänt från Sverige i slutet på 40-talet och början på 50-talet. Tema elutee, tegevus, tagasitulemise põhjused vääriksid, nõuaksid edasi uurimist, kui oleks vaid allikaid, mida ei tundu olevat. Och hans liv och hans verksamhet och hans aktiviteter borde forskas vidare om vi bara hade då källor dit man kunde vända sig. Aitäh tähelepanu eest! Tack så mycket för uppmärksamheten. Väga huvitav juhtum tõesti, jah.